Utredningar som görs vid våld i nära relationer ska utökas. Idag utreder Socialstyrelsen särskilt fall där barn som dör som ett resultat av brott eller där en vuxen dödas av närstående. Enligt regeringen ska nu även vissa fall av grov misshandel mot barn utredas även om ingen avlider. Uppgifter om gärningsman ska inkluderas i samtliga utredningar. Socialstyrelsen får nu ett större mandat. De får ökade möjligheter att göra utredningar som blir användbara för att vi på sikt också ska kunna öka och förbättra insatser och förebygga och förhindra att det här våldet sker.